Nu på torsdag så kan ni lyssna på premiäravsnittet av Bianca Meyers och Jonathan Unges nya podd. Och den här gången tar de sig an det stora eviga ämnet som både har startat krig och fått mirakel att hända, nämligen kärleken. God morgon och varmt välkomna. God morgon. Tack. Bianca och Jonathan. Det är Judiska församlingen som presenterar den här podden. Berätta om den, vad är det för podd? Berätta, Bianca. Bra fråga. Men vi ska prata lite om kärlek. Det började med att jag skulle hålla en speeddating-kväll som coronan kom lite och förstörde där. Och så har vi fått in mycket förfrågningar. Det är många tjejer som vill bli ihop med Jonathan. Ja, du påstår det. Men det är det så? Det kan, nej. Men, och, det är kan väldigt inte vara, många. Ja, men det kan inte vara därför som vi gjorde en podd. Jag tror det. En kombination av det och att det är många killar. Som vill bli ihop med dig? Nej. Som Tinder fast med en användare. Ja, som skriver in och ber om råd och sådär. Så tänkte jag att det var en bra kombination då. Jag förstår. Så en relationspodd om kärlek. Mm. Men den heter Jonathan och Bianca gifter sig judiskt. Ja, det eller något annat. Jaha, det var ett arbetsnamn. Okay. Mm. Det kan också heta något helt... Mm. Ja, precis. Vi hade ett väldigt bra namn på vår förra podd. Ja. Unge Meijers lidande. Ja. Eller hur? Ja. Det är svår... Det går inte att toppa det, den ordvitsen nästan. Okej. Okay. Men om vi utgår från arbetsnamnet då? Ja, vi utgår från det. Okej, att ni skulle gifta er judiskt. Ja. Men det kommer ni inte göra. Ni kommer inte gifta er. Jag vet inte hur den där lagen är. Är det inte så att man kastar typ en apelsin till en judisk kvinna och hon tar emot den och säger tack, så är man gift? Kommer inte ihåg det på Glämsta så varnar de. Du har kanske aldrig varit där. Nej. De varnar den så här, säg inte tack om någon kastar en apelsin till dig. För då är ni gifta, då måste ni, då är ni ihop. Oj, bra att veta. Ja. Att det är någon sorts liksom, någon litet kryphål där i den judiska lagen. På något sätt. Men hörni, kärleken är ju gigantisk och förhoppningsvis evig. Ja. Hur ser ni själva på kärlek? Det är bra att veta utgångspunkten från er båda. Att gud, det är så himla svårt. Vi googlade ju precis, ja, precis innan. Jag tror att elitsinglar.se hade den bästa definitionen. Som sa att det var en väldigt stark känsla, men också ett rationellt livsval. Bra. Mm. Ja. Bra sammanfattat. Mm. Vad har ni fått in för frågor? Har det kommit många frågor? Massor, va? Ja. Men det är väldigt många som är rädda för antingen att de är för kära och känner för mycket, för snabbt. Och rädda för att framstå som oattraktiva då. Jaha, den där nykärsfrasen liksom, som kan vara väldigt avslöjande. Ja, precis. Och det tycker jag... Jag tycker alltid att... mitt råd är alltid att man ska ta ifrån tårna. Men sen är det lika många som är rädda för att de saknar förmågan och så. Att få de här förälskelsekänslorna. Ja, man vill ju och hoppas att det ska hålla. Och då kanske man vill börja lite sparsamt för att liksom få det att räcka. Det är ett himla krav att få det att gå in med något, att det ska hålla livet ut. Ja, och som vi pratade om... Sinnessjuk. Jag kommer ihåg att jag träffade någon som hade skilt efter 27 år. Och då sa jag, grattis. Gud vad duktig du var. Som var ihop så länge. Verkligen. Ja, så imponerande att det är möjligt. Ja, och som vi pratade om igår också, att det är också oceaner av tid. Oceaner av tid tillsammans, ja. Ja. Så groteskt, det är mycket tid. Vad ska man göra av allt? Coronan har ju gjort att... ett par inte kommer ifrån varandra. Mm, det är ett stort problem. Är det bra eller dåligt? Det är jättedåligt. Mm. Att jag träffade en liten äldre person och jag såg att hennes ögon var liksom helt blanka. Och då frågade jag, så här, håller du på att bli galen av liksom att coronan, den här coronan? Och jag håller på att bli tokig för att jag är med min man 24 timmar om dygnet och jag kommer inte ifrån honom. Nej. Och att man glömmer det, att hur viktigt det är för kärlek att man absolut inte har något med varandra att göra under större delen av tiden. Ja, om det hade varit en av frågorna då, vad hade ni gett för råd till den frågeställaren? Pratade ni inte om det här igår, att man skulle ha ett eget rum där man bor? Men då sa du att, att det hjälper inte. Nej, så det är för lite. Och du sa, för man känner att det går en person och vibrerar utanför dörren och då blir man inte lugn. Precis. Men alltså, alla kan inte ha två lägenheter, så då är väl tipset att man
Jag har ett eget också. Rum. Ja. Och det gick ändå inte. Du kunde ändå känna hur han vibrerade. Eller så får man tejpa upp sin egen lilla ruta. Ja, precis. Så man inte får passera. Ja. Men är det skillnad på judisk kärlek? Lite. På vilket sätt då? Men det verkar som att det finns ett större fokus på sexualiteten. Och att det är mannens jobb att se till att, att kvinnan... Att det funkar. Ja. Och annars får hon ta ut skilsmässa, eller hur? Ja, vi hade utan skam. Ja, för det var liksom, det står kanske inte så hemskt mycket om kärlek, utan det mesta handlar liksom om äktenskapet. Mm. Och då är det lite som att man upprätthåller, liksom, så länge man bara sköter sina regler kanske inte, och liksom bara sköter äktenskapet, så behöver man inte, så man behöver inte bry sig så mycket om huruvida man är förälskad eller inte, eller kär. Nej, jag reagerade på att det var mycket fokus på det sexuella. Ja, det var just det, att en kvinna hade rätt att skilja sig om mannen blev impotent eller bytte yrke till garvare. Just det, ja. På grund av urindoften. Ja. Och sen också vet jag att det var inte så att beroende på vilket yrke mannen har, så har man rätt att kräva en viss frekvens av liksom ett visst antal samlag i veckan. Just det. Att, tuffast är det att vara rabbin. Som en manual här som man måste följa. Det är som att alla vet att de inte har så mycket att göra. Ja. Så att då har liksom en fru till rabbin. Ja, nästan kanske. Mm. Okej. Okay. Men om ni skulle gifta er, Vi gjorde det ju. Vi gjorde det på fake ju. Ja, det var... Du kastade en apelsin till mig. Så tack. Ja, det hade jag glömt. Men vi hade ett jättefint bröllop. Ja. Ja. Röd. Sminkan blev röd. Men hade vi gift oss judiskt, var frågan. Om ja. Du skulle gifta oss. Ja, okay. Hade ni gjort. Ja, hade vi gjort. Jo, men jag kände det när jag såg de där bilderna ändå. Att det var någonting med det där. Att jag... kände på något sätt som att det var liksom gamla generationer som tittade uppskattande på mig. Ja. Förstår du vad jag menar? Jag känner det... traditionen och dina anfader talade till dig. Ja, det är fint. Men det finns en kemi här. Men hörni, så planerna på podden fanns redan före pandemin och sen så kom den. Ja. Har ni märkt av det i frågorna? Liksom, att just relationer och hur vi tänker kring förhållanden och kärlek ställs på sin spets lite kanske. Vi prövade på många olika plan. I de programmen vi har gjort kanske vi hade tagit in frågor före som kom innan corona, va? Eller? Mm. Ja, jag har inte... Nej, men folk har väl lite mer tid att reflektera. Ja. Men folk tänker ju mycket på hur de ska göra med relationer. Det är inte så självklart längre. Jag tänker på det själv. Det är jättesvårt att veta hur man ska leva ju. Men just i coronatider? Nej, men jag tycker alltid det. Alltid. Okay. Det bara ändras. Det är exakt samma, bara att du handspritar med. Men Jonathan, du var inne på det här med att det finns en liten en ambition och önskan att ett förhållande ska hålla länge. Men jag känner också att man måste ju också bära med sig att man har varje dag möjlighet att göra nya val. Ja. Att förena de här två. Att vara trygg med sina val, att man ska må otrogen, så bra som möjligt. Jag menar, vi är väldigt varse om att tiden är begränsad också. Ja. Eller hur? Att man verkligen lever sitt liv fullt ut. Samtidigt så vill man gå all in för att försöka få ett förhållande att hålla så länge som möjligt. De här två, tycker jag i alla fall, de är ju svåra att förena ibland. Jättejobbiga. Hur tänker ni kring det? Jag tänkte så här under coronatiden att det du sa ju själv att kärlek och sex spirar i farliga tider. Sa du igår. Just det. Ja. För vi fick en fråga om... Ja, du blev så himla nöjd över mitt svar. Mm. för det var någon som undrade om man kunde ordna på något sätt så att en person blev mer kär i en. Om man hade någon makt över det. Och då kom jag ihåg att jag hade läst att man är mycket mer benägen att bli kär när man är under fara. Så man får helt enkelt då försöka se till då att personen som man är kär i hamnar i en fruktansvärd situation. Ja, precis. Okay, och finns nära då, så man tar vad man har nästan. Ja. Och nu är det ju en fruktansvärd situation dygnet runt. Så just nu är alla väldigt kärleksbenägna, enligt den teorin. Okay, så på så sätt är det en bra tid? Ja, på så sätt är det jättebra. Okay. Då landade vi i Biancas teori här. Ja, precis. Men jag tror att det här kanske är liksom en för lågmäld fara. Okay. Jag tror att det måste vara mer handgripligen. Ja.
Nej, corona är inte något som gör dig förälskad. Nej, vi måste upp på pestnivå då. Ja, så på torsdag är premiäravsnittet. Ja. Det var tänkt som två delar till en start i alla fall. Mm. Kommer det bli fler? Vet ni det redan nu? Det vet man aldrig med oss, va? Vi vet inte vad det heter, vi vet inte om det blir fortsatt. Det var lite svävande här, men jag tycker väldigt mycket om ämnet. Men, ja, fin med. Ja. Ja, men stort lycka till nu då, ja, på torsdag. Mm. Du får komma. Får jag göra det? Och prata? Ja. Ställa frågor kanske? Mm. Ja. Okej, okay. Jag får som anonym kanske. Mm. Det är bra. Ja. Ja, mycket, mycket bra. Tusen tack. Tack. Tack.